Hej och varmt välkomna till 60 sprängfyllda minuter. Vi ska prata om innovation, hur man leder det och hur man får det att hända. Och idag är också kick-off för en utbildning som är framtagen av Adda Kompetens tillsammans med SKR, Sveriges kommuner och regioner, i innovationsledning. Den ligger nu uppe på Addas webb. Och jag heter Anna Kelly och jag ska leda den här dagen tillsammans med några fantastiska talare och gäster som ska hjälpa oss att fördjupa och ge lite färg och erfarenhet kopplat till innovationsledning. Och vår första gäst idag är Palle Lundberg. Du är vd på SKR, Sveriges kommuner och regioner. Och du har jobbat med innovation förut i dina tidigare roller som kommundirektör. Så jag tänkte första frågan. Varför är innovation ett så viktigt verktyg idag? Varför just idag? Det kanske aldrig har varit så viktigt som det är idag. Om man tittar på vilka utmaningar vi står inför i den offentliga verksamheten. Både det läget som är ute i världen, men också här hemma. Där till exempel vi har problem med kompetensförsörjning, vi har trygghetsfrågor. Vi har väldigt många stora utmaningar att ta tag i. Och då kan man säga så här, det räcker inte med att verksamhetsutveckla. Det ska vi också såklart göra. Utan vi behöver hitta de helt nya lösningarna. Och det är där innovation kommer in. Så innovation behövs för att vi ska knäcka de stora utmaningarna vi har. Men då tar vi en liten tuff fråga på en gång. För att vi pratar mycket om det här med sense of urgency, att känna att det faktiskt är en kris. Och så pratar vi om innovation som någonting ganska roligt och lättsamt att göra. Men vad du säger är att det är livsviktigt. Absolut. Detta är ingenting bara vi gör här och nu. Detta här handlar ju om hur vi långsiktigt kan säkra välfärden. De här utmaningarna är ju inte bara här och nu, utan vi måste hitta lösningar för framtiden, för våra barn och barnbarn. Så det vi gör nu med innovation, det är något riktigt viktigt. Och också hantera då arvet från de 7 generationerna innan, så att vi kan skicka någonting ännu bättre framåt. Absolut. Bra. Tack. Vem ska leda innovationen då? Är det du som är chefen för det hela? Jag vill jättegärna vara med och hjälpa till, men det verkliga jobbet det gör just ute i kommuner och regioner. Och jag tycker att detta är en fråga som måste vara högst upp på alla agendor ute i våra kommuner och regioner. Det säger både på den politiska agendan, våra kommunstyrelseordförande, regionstyrelseordförande måste ha den här frågan högt. Och det gäller ju såklart även på tjänstepersonsnivå, det vill säga kommundirektörer, regiondirektörer, ledningsgrupper där ute måste ha den här frågan högt uppe på dagordningen om vi ska klara välfärden. Detta är en av de viktigaste lösningarna. Och det där tänker jag, det är den där klassiska gordiska knuten när vi säger att här måste politiken vara involverad och alla medarbetare på alla nivåer. Och man har så många frågor att ta i. Alltså, hur får man till den där liksom vikten, att man förstår när man sitter i alla sina roller att faktiskt ta tillvara den här frågan och faktiskt ta ansvar för att leda innovation. Hur gör man det? Ja, som jag sa, att man måste peka ut en väldigt tydlig riktning för detta. Det vill säga, vad ska det här leda till? Ja, det ska leda till en bättre miljö eller bättre för invånarna i våra kommuner och regioner. Och då tror jag att om man är väldigt noga med varför, att man verkligen funderar på det och kan motivera på det sättet. Sen gäller det att bygga upp ett helt ekosystem runt omkring detta. Och det är det vi kanske ska prata lite mer om. Hur gör man då det här ekosystemet så att verkligen får kraft i arbetet? Ja, men det är bra. Vi ska prata just om det här, vad det leder till också. Effekt, och jag vet att du pratade mycket om effekthemtagning när du var kommundirektör i Helsingborg. Hur tänker du kring effekthemtagning? Att det är också att visa resultaten och visa att titta, det här ledde till någonting. Ja, det gäller ju, apropå ekosystemet, att bygga upp någonting som man vet kan fungera. För det handlar för vi vill ju ha upp många olika idéer som man sen kan utveckla. Men alla de här idéerna kommer inte bära frukt. Och då måste man vara väldigt duktig på att kunna avsluta idéer, begrava. Man måste ha en begravningsplats för goda idéer också. Och sen de idéerna som man känner att de bär och kan ge någonting, då måste man ha en förmåga att skala upp de idéerna och införa det brett. Och inte nog med det, sen måste man vara duktig på att hämta hem effekterna. Att det måste löna sig i ökad kvalitet eller bättre, att man sparar pengar helt enkelt på detta.
Och där finns mycket att göra. Både att vara duktig på att lägga ner saker som inte funkar, kunna skala upp och också hämta hem effekterna. Och då krävs ledarskap. Jag tänker att det låter också lite grann som att man behöver energi och uthållighet. Jag tänker, du och jag, vi kommer från en värld där vi jobbade i projekt och så var man klar. Och så kunde man ta nästa projekt. Men här låter det som att hittar man avslut, blir man klar? Ja, detta att jobba med innovation är inget projekt, utan det är ju någonting som är en del av kärnverksamheten. Och det är ingenting man kan göra vid sidan av, utan detta måste in i det verkliga kärnverksamheten och jobba med alla verksamheterna. Ja, men bra. Jag tänker också på politiken. Du nämnde det. Och det är så lätt att säga, och det är lätt att säga när man är på tjänstemannanivå att här ska politiken vara involverad och vice versa. Så, men när vi faktiskt ska jobba tillsammans från politik till tjänstemän. Har du några kloka råd till de som sitter där ute i kommuner och regioner och ska få det här att hända? Hur får man sin politik med sig? Det är inte alltid, om jag säger lite ödmjukt, alltid det lättaste. Nej, så är det. Men jag tror att det handlar om att verkligen diskutera detta tillsammans med politiken och hitta den här gemensamma målbilden. Om man nu tar till exempel detta med kompetensförsörjningen, när man börjar grotta i den frågan så kommer man upptäcka att det räcker inte att tillföra resurser, för det finns inte heller människor att tillräckligt med medarbetare att rekrytera. Och då kommer man hamna in i detta att då handlar det om att hitta de nya sätten. Och då förstår politiken det, att då måste vi bli duktiga på att verkligen tänka nytt och hitta nya sätt. Så att man också visar politiken nyttan och värdet för dem, så att de också kan gå ut och liksom prata med invånarna om detta och kunna motivera kanske ändå en lite större satsning på det här med innovation. Ja, men bra. Det är sedvanligt hårt arbete helt enkelt för att involvera och få med alla. Superbra. Du sa också det här med, alltså vi hoppar ju från ämne till ämne för vi har ganska få minuter här. Men du pratade om det här med att skala upp och att faktiskt se, om man gör med någonting bra och inte behöver begrava det, då kan vi skala upp det och att faktiskt våga göra mer. Jag tänker vi har ungefär 1000 personer som tittar nu och det kommer vara fler som tittar senare. Vad kan vi ge för goda råd när det gäller att dela med sig av det man har gjort och att kanske använda andras exempel? Det där säger vi också lite lättsamt. Men har du några exempel själv från det här med hur delar man och hur hämtar man hem andras erfarenheter? Här ligger ju en enorm kraft i detta om vi kan verkligen sprida den här delarkulturen. För det gäller, för vi har ju i princip alla 290 kommunerna och 21 regionerna har i grunden ungefär samma verksamhet. Och jag vet att det förekommer oerhört mycket bra nya lösningar i många av våra kommuner och regioner. Men vi är lite för dåliga på att sprida detta. I Helsingborg där jag kommer ifrån så gjorde vi så att vi hade en innovationsdatabas som ligger helt öppen. Och där det idag finns, tror jag, nästan 400 innovationsinitiativ som man kan gå in och hämta och få inspiration för. Så att vi behöver bli mycket duktiga på att visa upp och göra det helt transparent. Och sen så tycker jag är också väldigt duktig på att sno andras idéer. Och för det finns så himla mycket idéer som jag kan hämta från andra ställen och göra till mina egna. Så att jag tror att det här att sprida goda exempel, hitta bra sätt att göra det på. Och där tror jag att SKR och ADDA kan spela en väldigt stor roll att hjälpa till i den spridningen av goda exempel. Bra passning, för jag vill också bara passa på att säga att kopplat till den här utbildningen så finns också en länk till den här innovationskartan där det just nu samlas upp in exempel som man både kan dela med sig och hämta hem. Så att, bra! Och inledningen av den här utbildningen innehåller också en film som du har spelat in och jag tänkte vi tar inte så mycket av sakerna som du säger i den filmen för den är så utmärkt och den är så lätt att titta på. Men du pratar ju om struktur och kultur och förmåga. Och då tänkte jag, det är ju självklara bra saker och man kan alltid dividera vilket ska komma först och så. Det ska vi prata lite mer om sen. Men vilken betydelse för dig spelar det här med vision och riktning? Ja, det är ju där någonstans man måste börja. Ja, vart är vi på väg? Vart är det vi ska nå? Varför gör vi detta? Hur vill vi att vår verksamhet ska utvecklas på lite längre sikt? Så det måste man ju sätta ut, det riktmärket. Och sen blir det ju en resa dit sen. Och då, det här, det är därför tycker jag. Man måste kan man flytta den där bara lite?
Ha en tydlig väg där det inte får finnas så mycket hinder. Så en sak när det gäller att driva innovationsarbete, det är att undanröja hinder och göra det så enkelt som möjligt för medarbetare och chefer att jobba med de här. Så till exempel så handlar det om att frigöra resurser, ha öronmärkta pengar för de här sakerna. Riskpengar, för detta är ju riskpengar man investerar. Och snabba beslutsvägar. Så att bygga upp den strukturen är oerhört viktigt. Sen handlar det också om hur vill man ha det på den här resan? Ska det vara roligt på resan? Vilken kultur ska vi ha? Hur får vi den här tillåtande, modiga kulturen? Det måste man också sätta. Och sen ha vältränade förmågor som gör att man också kan navigera på den här resan och ha riktigt bra förmåga att verkligen nå den här visionen. Så sätta ut visionen, men så krävs det liksom de här struktur, kultur och förmågor för att nå detta. Det tänker jag på när du säger att också ha lite andra beslutsvägar och lite snabba beslutsvägar. Alltså vi är ju duktiga i offentlig sektor i våra organisationer på att organisera och strukturera och hämta hem resultat och följa upp och så. För mig låter det lite som att man bryter också en del hierarkier och kommunikation som man kanske, en del kommuner är ju får man inte prata direkt med kommundirektören, i vissa andra är det lättare. Det där är ju en del av kulturfrågan i offentlig sektor. Absolut. Och vi är olika som människor och våra kommuner och organisationer är olika av olika skäl. Så det är ju inte så, det är inte alla över en kam. Nej. Hur tänker du kring det? Att få liksom ordning på den strukturen? Jag tror att hierarkin är bra i många avseenden och vi kommer att behöva kvar hierarki i våra organisationer. Men den har också svagheter. Den är alldeles för trög, den är för stelbent och den är för långsam. Och därför måste vi också parallellt med detta kunna jobba i dynamiska nätverk där vi plockar personer från olika nivåer i hierarkin som också kanske tillsammans med andra externa parter kan jobba i mindre grupperingar, snabbare och då kunna leverera bra resultat. Och detta utmanar ju hierarkin, för det innebär att jag som chef inte kommer ha koll på allting. Eller kontroll rättare sagt, jag behöver ha koll på det kanske. Så att då behöver vi bli duktiga som chefer och ledare att kanske också förändra vår roll och uppmuntra de här nätverken, men också jobba parallellt med hierarkin. Och det behöver man träna på som ledare, att kunna jobba i båda de systemen. Kommer två andra favoritord liksom på köpet här, agilt arbetssätt och tillitsbaserat ledarskap. Och du brukar också prata om mellanrumsledare. Är det precis det du beskrev, att det är de här personerna som får lite specialroller och åka hiss och så? Som ska kunna röra sig fritt mellan både stuprören och hängrännorna och få ihop både människor och idéer, för det är ju då det händer, när vi kan möta olika kompetenser som bäst löser ett uppdrag, bäst löser en utmaning. Och då behöver man ha sådana här fria spelare som kan röra sig ganska fritt i organisationen. Ja, men det är bra. Det stänger ju liksom lite säcken i samtalet om vi kopplar det till felrädsla också. Den sista liksom utposten som vi behöver hantera. Vad är ditt bästa knep för att komma åt felrädslan? Inför en utmärkelse till årets bästa misstag som kommundirektören eller regiondirektören delar ut. Och då är det inte misstaget man belönar och utmärker, utan lärdomen. Och då visar man väldigt tydligt att ska vi verkligen lyckas med detta så måste vi göra på nya sätt. För ingen vill ju egentligen göra fel. Och säkraste sättet för att inte göra fel, vad är det? Det är att fortsätta att göra som man alltid har gjort, och då blir det ingen utveckling. Så vi måste som ledare visa att det är okej att göra misstag, utmana felrädslan, och då behöver vi sätta ljus på det. Ja, men lysande. Ett ord om din strategi nu i rollen som vd för SKR. Vad kan du göra för att driva på innovationsledning? Vi har släppt den här kursen, men du träffar alla kommundirektörer, alla regiondirektörer och politiken. Vad är ditt bästa knep nu? Mitt bästa knep är att jag är ute och träffar nästan alla kommundirektörer och regiondirektörer nu. Och det finns ett sånt enormt sug av att jobba med transformation och innovation. Och de vill gärna att SKR ska kliva fram, driva på med, facilitera, samordna detta. Både när det gäller innovation och digitalisering.
Så att just nu håller jag på att förbereda min nya politik, min organisation, att tillsammans med medlemmarna där ute i Sveriges kommuner och regioner så ska vi verkligen nu förflytta hela den offentliga Sverige. Ja, men det är alldeles utmärkt. Stort tack för att du kom och deltog. Bra. Tack. Då ska vi... Och då ska vi välkomna Leif Dentti som är innovationsforskare. Och Leif är grunden till den här utbildningen som Adda och har tagit fram tillsammans med SKR som baserar sig till stor del på din forskning. Mm. Så att bara alldeles öppnande fråga, vad är innovation för dig? Är det ditt livselixir? Vilken fråga. Nej, okej, vad är innovation? Vilken otroligt svår fråga ändå. Det är det jag funderat på så länge. Men egentligen är det ju att försöka hitta hur kan vi, det värdet som vi levererar, som vi är till för att skapa, hur kan vi fortsätta skapa det värdet? Antingen genom att vi förbättrar värdet och skapar ännu mer utav det, eller att vi skapar det billigare. Det är innovation för mig. Allt det handlar om värdeskapande, och det gör det också i privat sektor. Problemet är lite så att man har lånat in det här ordet i sig, alltså ordet innovation, från privat sektor, och sen så ska nu offentlig sektor syssla med innovation. Och då är det så att säga smittat lite med alla de här föreställningarna man har om liksom häftiga mobiltelefoner eller Tesla-bilar och sådana saker. Va? Men jag tror det behövs en översättning faktiskt, så att det kanske inte handlar om produkter egentligen, utan om tjänsterna vi använder och kanske även processerna som vi liksom leverera fram de här tjänsterna med. Så att någonstans måste det översättas. Egentligen så kan jag erkänna att jag gillar inte ordet innovation. Det får du erkänna. Men nu är det där vi har då, så att säga. Så får vi försöka förstå det och tolka det själva helt enkelt. Ja, men jättebra. Och jag tänkte att du ska få prata lite fritt och faktiskt sammanfatta på några minuter den här utbildningen och vad som ligger bakom den och så. Så att varsågod och berätta vad som ligger bakom. Okej, ja. Tack för det. Alltså, hur ska jag sammanfatta det här? Jag tror att det är framförallt tre saker som är viktiga. För det första så måste man veta vart man ska. Innovation är ju, kan man se som ett verktyg väldigt mycket. Det är en uppsättning av metoder, en uppsättning av principer som vi har i bakhuvudet när vi ska förhålla oss till medarbetare och sådär, va? Men vi måste använda det här verktyget förnuftigt. Och en grej som jag ser mycket det är att man liksom en nybörjare och ska börja med innovation, då tänker man sig så här att ja, men alla initiativ, de ska vi ta hand om och liksom, ni hittar på vad ni vill. Så där. Men faktum är att det där är ett misstag. Därför att för det första så är det så att vi människor måste ha någon form av instruktion. Alltså, vad ska jag egentligen fundera på för slags initiativ? Jag tycker att Skatteverket är bra. För där har de bankat in en instruktion i allihopa. Känner du till den instruktionen? Det ska vara lätt att göra rätt för. Exakt. Sig, vi känner till deras instruktion. Och då sitter det då jobbar de på det här på alla nivåer. Hur ska vi förenkla för medborgaren som ska lämna in sin skatt? Det kan handla om att vi räknar ut medborgarens K4-blankett åt Leif. Det är jag tacksam för. Då blir det lättare för mig att göra det rätt. Eller att min kompis till exempel, han blev uppringd från ett lokalt skattekontor i Borås. Han startade företag i Borås. Med en enda fråga. Och det var så här, hej, jag har sett att du har startat företag här i Borås, vad trevligt. Skulle du vilja komma in och dricka kaffe med mig? Så kan jag berätta lite om det här med skatten och sådana här saker. Sådär. Och min kompis bara, ja, jättetrevligt. Då sitter det alltså någon lokalt och kommer på att det startas kanske 100 företag i Borås eller 200, vad det kan vara. Kan vi inte bara ringa allihopa och så kan vi bjuda in dem på det här sättet? Då blir det ju lätt att göra rätt, va? Så att just att sätta den här riktningen som då ska vara tydlig, den ska vara begriplig och man ska komma ihåg den också. Och det där med att komma ihåg sina visioner, det är lite roligt. För jag brukar ju åka ut och prata väldigt mycket med kommuner och så. På sådana här stora chefsmöten och sånt där. Och då var det en gång som jag var på ett sånt här chefsmöte med 450 chefer ungefär. Och så pratade jag om det här med vision, att det är viktigt att veta vart man ska. Och så frågade jag, vad har ni för vision då? Och ingen sa någonting, det var tyst liksom. Och då liksom så här, man är skolad i psykologi, så då tog jag händerna i fickorna och så gjorde jag ett knep.
att jag väntade helt enkelt. Och väntade ganska länge. Och då ställde sig, det var tyst hela tiden, då ställde sig kommundirektören upp och bara: men vad fan, ni måste väl veta vad vi har för vision. Så här. Liksom, sur så. Och så liksom, ja. Och då kände jag mig att nu fick jag chansen och liksom så här. Så då frågade jag honom så här: men vad är det för någonting då? Och då visste inte han heller vad det var för kommunvision. Och det är ju så att det man inte minns, det finns inte. Så att vi måste ha tydliga, begripliga instruktioner som vägleder oss. Vad är det för typ av saker eller tjänster? Eller det kan handla om effektiviseringar eller kostnadsbesparingar. Men någonting, vi måste veta det där. Annars kommer vi inte få några idéer. Det är nummer ett. Nummer två, det är kulturens roll. Och nummer tre är struktur för övrigt. Då. Men nu tar vi två. Det viktigaste i en kultur, det är att vi känner att vi har psykologisk trygghet. Det var det som Palle pratade om tidigare. Ingen vill göra fel, ingen vill bli uthängd eller till och med kanske dumförklarad eller något liknande. Utan det finns, ofta så finns det en personlig risk med att göra misstag då. Och det där är väldigt tråkigt, för att själva liksom processen i sig med att jobba med förändring är att stappla sig framåt. Man stapplar sig framåt. Så är det alltid när man gör någonting nytt. Jag menar, du kan köra bil, va? Ja, dåligt. Dåligt, okej. Okay. Jag menar så här, när man lärde sig köra bil, då var det inte så att man satt och liksom läste på hur kopplingen funkar och det dragläget hit och dit, och sen ska du trycka på den pedalen och därefter den pedalen. Och sen så går man ut och gör det, och så lyckas man första gången. Är det någon som har lyckats första gången med kopplingen? Det gör man inte, utan man gör sina misstag. Så fort man gör någonting för första gången. Samma sak med SpaceX. De ska liksom till Mars. Det är ganska stor utmaning så, va? Ingen har varit där. Det är jättelångt till Mars och sånt där, va? Tror du att de sitter och liksom planerar ihop den här rymdraketen och lägger en massa tid, flera år då? Så här ska den vara konstruerad med den motorn hit och dit. Så där, va? Och sen så bygger de rymdraketen och sen så förväntar de sig att lyckas med första försöket med den här liksom slutliga konstruktionen, och så bara att den ska lyckas. Det händer ju inte. Man testar sig fram på SpaceX. Och det tycker jag är en ganska bra story om att innovation är en stapplande process som vi lär oss när vi stapplar. Så till exempel där så bygger man in sina system i sina raketer, man skjuter upp, man testar uppskjutningen. Och så bryr man sig inte så mycket om huruvida den sprängs eller inte sprängs. Det är inte där de är intresserade av. Utan de mäter sin framgång snarare på hur mycket man har lärt sig på varje försök. Så att skickar de upp en raket och den sprängs eller inte sprängs, och sen så kommer de på att nej, vi lärde oss ingenting här utav det här försöket. Då har man misslyckats. Så att det gäller att tänka om här. Tänka på det här sättet att misslyckanden är ett sätt för oss att lära oss. Den där dörren var stängd. Dit ska vi inte gå, det vet vi nu. Tar vi de lärdomarna och så kanske vi kan öppna den dörren nästa gång. Innovation är inte en enstegsraket. Det är flera stapplande steg man tar. Så det är en sån här grej som är liksom en kulturell, ett mindset som man behöver ha med sig helt enkelt. Och sen är det här med att göra fel då. Trots allt det här jag sa så kan man fortfarande vara rädd för att göra fel. Då, det är mitt bästa tips så här. Gör en lista på röda fel och en lista på gröna fel. De röda felen, det är de vi absolut ska undvika att göra. Det kan vara att bryta mot lagen eller riskera att någon skadas till exempel. Eller att vi ska inte vara korrupta, typ sådana grejer, uppenbarligen. Men sen så finns det en hel del fel som vi kommer att begå i och med att det är en stapplande process. Och vi måste kunna hantera dem när vi väl begår dem. Och kunna acceptera dem också. Till exempel att någon blir förbannad bara för att vi bygger om entrén här. Och så har vi glömt någonting. Liksom. Vi glömde en viss rullstolsanpassning eller vad det nu kan ha varit. Då, va? Och så är det någon som blir förbannad eller kränkt eller någonting. Va? Så pass mycket att man skickar in en insändare i lokaltidningen. Då, en riktig disktrase, sur. Så, va?
Det måste vi kunna acceptera. Mm. Det är ett fel. Vi gjorde ett misstag, men det var ett grönt misstag. Sådär. Mm. Och det tror jag, liksom, när vi gör de här listorna, röda fel, gröna fel, och kommunicerar ut det, då har vi helt enkelt skapat spelkort på handen för folk. Då vet man vad man kan riskera, vad vi inte ska ens överväga att riskera och så vidare. Det skapas trygghet, psykologisk trygghet. Så det är kulturen. För det tredje, strukturerna då. Det kan ju vara som så att även om man har väldigt mycket idéer för sig, man är engagerad och initiativrik som person, jag utgår ifrån att de flesta är på det sättet, så kan det vara bara så enkelt att vi har ingen metod för detta. Eller till exempel, jag vet inte vart jag ska gå. Vem ska jag prata med? Och det här då är ju en tröskel för mig. Och i psykologin så är det så att trösklar är jobbiga att ta sig förbi, för man måste anstränga sig och lägga extra mycket tid på att komma förbi de här trösklarna. Och det är egentligen bara eldsjälarna som gör det, hittills i alla fall. Mm. Tänk så här, du ska dammsuga en söndagsmorgon, säger vi. Tråkigt. Det är tråkigt, men det behövs. För det är skitigt liksom. Okay. Och så är det så att din man då har varit så snäll att stoppa in dammsugaren längst in i garderoben. Och dessutom packat en massa ryggsäckar och skidor och stavar och grejer så här på allting, va? Plus att du vet inte, du ska byta dammsugarpåsar. Och du vet inte vart de ligger. Eller de kanske till och med är slut. Så nu har jag målat upp ett scenario här med betydande trösklar för att det här ska bli av. Så att, vad tror du? Ökar eller minskar chansen då för att du kommer att dammsuga här? Det ökar chansen att jag skickar det på maken. Ja, det är bra. Det kan man göra. Nej, men så att, liksom, trösklar är inte så bra när vi ska jobba med innovation. Vi måste minska trösklarna då. Så vi måste ha egentligen, alltså, innovation tåls att struktureras. Bärande strukturer som gör att alla vet hur man ska använda verktyg. Det är därför jag gillar tjänstedesign väldigt mycket. SKR sysslar med tjänstedesign. Skicka folk till tjänstedesignsutbildningar, då lär man sig hur man ska göra de här sakerna. Vi behöver ha, som Palle var inne på, öronmärkt tid, öronmärkta resurser, så att det finns liksom någon form av struktur runt allt det här. Det är de tre sakerna. Ja, men lysande. Tack. Och det är så bra, för att den här timmen som vi ska vara nu, då kommer vi ju fara över ämnen lite högt och lågt. Men du sätter ju också den här basen som faktiskt den här utbildningen är. Och jag kan ju då rekommendera för er som funderar på det, att det finns faktiskt ett ganska generöst prova på-paket, där en del av de här sakerna som du har gått in på nu, där man faktiskt får smakprov på hur de behandlas i utbildningen. Just det. Så det är superbra. Sen har jag också en fundering på att döpa om din titel. För du kallar dig för innovationspsykolog, och vi pratade lite om det förut, och vad står det för och så. Men jag undrar om du inte egentligen ska kalla det för upplysningsman. Det här med att det här med att vilja sätta ljus på saker och att vi faktiskt ska förstå den tid vi befinner oss i och den kontexten det befinner sig i. För att faktiskt också kunna koppla loss oss från vårt arv och att våga göra på nya sätt. För det, när jag pratar med dig så tänker jag, när jag hör dig prata, det är mycket det du gör. Mm. Du vill liksom också att ifrågasätta våra föreställningar, men också kanske också skapa lite nya kontrakt, lite nya överenskommelser om hur våra organisationer och vi själva är. Hur tänker du kring det? Ja, först så blir jag väldigt glad att du säger det. Det är verkligen en komplimang för mig att vara en upplysningsman. Men jag ser mig lite som en uttolkare av samtiden. Jag brukar ha bra finger i luften för att förstå liksom vad som händer och vad man brottas med och så där ute. Vad var det jag tänkte säga nu igen? Ja, men det här med att skapa nya kontrakt och överenskommelser. Ja, precis. Mm. Alltså, så här är det. Egentligen, en organisation är ju egentligen, om man ska koka ner allting, det är ett gäng människor som ska utföra en uppgift tillsammans. Mm. Eller hur? That's it. Sen har de lite datorer och lite olika regler för sig och rutiner finns och en hierarki finns och sådär. Men allting bygger ju på överenskommelsen mellan människorna, trots allt. Mm. Vi är överens om att det finns den här hierarkin och att vi ska arbeta enligt det arbetssättet och vi ska följa den lagen och sånt där. Och vissa saker är bra, de ska vi behålla, men andra överenskommelser kan man verkligen ifrågasätta om de är tillräckligt bra. Nu när faktiskt klockan är 2023 helt plötsligt. Kanske finns gamla överenskommelser som helt enkelt hindrar oss på olika sätt. Så att man kan, jag brukar säga, det mesta i livet är ju trots allt förhandlingsbart.
Och att genom att vi börjar prata om så här, är det så himla klokt att vi ska liksom vara rädda för att göra misstag och fel och sånt där. Är det verkligen det bästa sättet vi ska driva vår organisation med? Den typen av rädslor då, va? Ska vi ha andra överenskommelser? Mm. Så att jag tycker det är en väldigt vettig synpunkt du tar upp där. Ja, nej, men det är bra. Jag tänker det också när Palle beskriver det, sin tidigare arbete som kommundirektör och hur man faktiskt får att hända i en relativt stor kommun. Just det här att faktiskt våga bryta och rucka på kontrakten och hierarkierna och veta att det skaver också. Därför att vi är ju uppfostrade och tränade av alla goda skäl i att jobba på ett visst sätt i våra organisationer. Precis. Och den tänker jag att det är ju faktiskt den där effekten av att jobba med innovation, och då är vi ju långt från de där trevliga workshopparna där vi klistrar post-its och så, utan då är det faktiskt andra effekter som vi också behöver vara noggranna med. Precis. Du, jag tänker vi ska bjuda upp lite kompisar här på scenen. Och då ska vi få Karin Ekdahl Westberg som är innovationsdirektör i Stockholm, Daniel Forslund som är utvecklingsansvarig för digitalisering på Vårdföretagarna och Monica Skagne som är tidigare kommundirektör i Växjö. Så varmt välkomna upp på scenen. Tack. Toppen. Det där med, alltså, vi börjar på en gång, det där med att våga ifrågasätta kontrakten, överenskommelserna i organisationerna. Vad säger du, Karin? Du jobbar i Sveriges största kommun. Vad tänker du kring att våga ifrågasätta överenskommelserna och strukturerna? Men jag tänker att det är otroligt viktigt också ur ett systemperspektiv. Alltså att det inte bara inom vår organisation som ju är stor, 45 000 medarbetare, 300 yrken, 40 förvaltningar och bolag. Vi behöver ägna jättemycket tid åt att samverka och hitta nya kontrakt med varann. Men också i hela samhällsnivån, på lokal nivå, regional och statlig nivå, nationell nivå. Att kunna förklara att de här effekterna som ni fattar beslut om på andra delar i systemet, det har de här effekterna för oss. Så byta bilder med varann tycker jag är väldigt viktigt. Det. Att byta bilder? Ja. Bra, den ska jag ta med mig. Det är en stark metafor. Byta perspektiv. Du får den av mig. Ja, tack. Jag tog den bilden. Vad bra. Monica, du har ju en bakgrund i näringslivet och sen har du klivit in i en mellanstor kommun. Mm. Hur tänker du kring det här med kontrakten? Du hade kanske anledning att fundera också på skillnaderna från det privata till det offentliga. Både komplexiteten finns det där i alla fall. Och för mig är det mycket att få till det här att det finns, alltså vi lever ju med en verklighet som ständigt förändras utanför våra fönster. Och få den förståelsen i organisationen och se till att i med det så måste man både som chef och som medarbetare också identifiera vilka är ens intressenter. Och om det är då kontrakt eller inte. Men jag tycker jag är viktigt att alla får den här känslan liksom att nu förändras saker och ting och vilka är det jag jobbar med, både i mitt eget avdelning eller i förvaltning eller tillsammans. Och där tror jag, och det är likadant på näringslivet också, det är en komplex organisation. Och för att få den här, det är mycket kopplat till kulturen tycker jag, att få till den här att vi alla har ett ansvar att leva med en verklighet. Och jag tror att, jag reagerar lite grann på ordet kontrakt, för jag tänkte vad är det vi pratar om egentligen, utan det är liksom hur vi ska jobba bra tillsammans. Och det är det här med att vilka jag har beroende av för att utföra mitt arbete, och då oavsett vad man är en organisation. Det kan vara inom organisationen men också med intressenter utanför. Och just få till det här att det är inte en stagnation utan det är en ständig rörelse. Och få till det. För mig är det urviktigt. Ja, men jättebra. Och jag tänker nog mer att det är att släppa gamla föreställningar. Absolut. Men det är ju precis det du beskriver, att det är den här ständiga framåtrörelsen. Ja, precis. Framåtrörelsen. Det är liksom ingen stor förändring, utan det är att leva med en verklighet som ständigt förändras. Och nu de sista åren kan vi ju säga att det har ju ändrats något enormt. Och då är det inte det är inte politiken eller SKR eller kommundirektör eller regiondirektör eller någon annan, utan det är verkligen att alla får ju hjälpa till. Ja, men jättebra. Och Daniel, du har ju haft lite olika kostymer, både från politiken och nu i en medlemsorganisation, men du har också varit på departement och på myndighet och så, och jobbat med innovation länge kopplat till hälsoområdet. Du har ju sett den här förändringen, jag säger inte hur många år, men under ansenliga många år. Och då tänker jag, du har ju sett de här kontrakten eller överenskommelserna och föreställningar om hur det borde vara, säkert också hindra oss. Och du har säkert också sett när vi har
frigjort oss och faktiskt vågat tillsammans. Ja, har du några sådana exempel eller tankar kring det? Det finns många och man behöver ha uthållighet för det första, som sagt, att följa en fråga över tid. Det är väl också det viktigaste. Men jag tycker bara den perioden vi har genomlevt nu med en stor pandemi där vi tvingades släppa en del detaljstyrning och en del föreställda meningar hur det måste vara. Mm. Vi kunde inte göra som vi brukade göra. Vi kan inte gå in i samma upphandlingsrutiner eller liksom ordnade dialoger när man skulle lösa saker på dagar, inte månader eller år. Mm. Och det kunde vi ju. Alltså offentlig sektor var ju fantastiskt innovativ när det väl började lösa en fantastiskt stor kris. Mm. Och det gjorde att vi, trots att vi drabbades hårt, så drabbades vi mindre tack för att vi kunde tänka nytt. Mm. Och det tänker jag är en lärdom där jag ser nu en del från beställarsidan, då man tänker kommuner och regioner i sin roll, som släppte en del detaljstyrning och frigjorde just verksamheternas sätt att tänka nytt och problemlösa ganska fritt. Nu rullar man tillbaka en del gamla krav och gör det svårare att innovera igen, trots att vi lyckades faktiskt komma ganska långt under kort tid. Och det är ju lite märkligt, kan man tycka, att vi har inte lärt oss heller riktigt av den här frihetsperioden, om man ska tänka det ur ett byråkratiskt hänseende i alla fall, under pandemin, att man fick bara lösa uppgiften, vi ger er pengar, liksom, vi litar på er. Den där tilliten och kontraktet måste nog tillbaka, tänker jag. Att vi tänker att man har en uppgift som offentlig sektor att just frigöra det där nytänkandet och problemlösandet. Ja, men det är bra. Jag ska behålla den där tanken. Alltså just det där med att vi faktiskt behöver fundera på vad våra överenskommelser är och våra organisationer och arbetssätt. Men jag tänker, jag kommer tillbaka till dig, Leif. Det var något du och jag pratade om också förut när vi förpratade. Den här risken att vi jobbar med innovationsledning idag, som vi skriver 2023, men vi mappar egentligen på hur våra organisationer och vår värld såg ut 2019, innan pandemin. Det känns som att den var lite lämplig att plocka upp den tråden. Vad tänker du? Jag tänker så här att när, alltså många försöker förstå sig på vad som händer, vad som kommer hända i framtiden. Alltså vi har lågkonjunktur och det är elkriser och det är krig och grejer och sånt där. Och det jag upptäckt lite, jag kan ha fullständigt fel här nu då, det här är en hypotes. Men att jag upplever lite att de flesta människor tänker sig att framtiden, nu har vi lite kriser och så, men i framtiden då kommer vi komma tillbaka till hur det var 2019. Alltså folk har någon slags här homeostatisk idé om att först så går man upp lite, sen så går man ner lite, och så lite som så här, ni vet, hur ett element fungerar. Jag tror inte det funkar så. Jag tror inte att framtiden funkar på det sättet överhuvudtaget. Utan jag tror att framtiden utgår ifrån det som är sant idag. Och sen så spelar den ut sig ifrån det som är sant idag. Och vad har förändrats sen 2019? Ja, men vi har haft en pandemi till exempel. Bara en sån grej. Det är krig. Det är en sån grej. Massa saker har hänt. Och det är den framtiden som vi har att förhålla oss till. Inte det, hur det var 2019 då. Så att jag brukar ofta säga det att antingen kan man ta en passiv inställning och bara följa med allt som händer. Eller så kan man skapa sin framtid. Framtiden tillhör den som vill någonting med den. Så att ta det initiativet helt enkelt är viktigt. Och det låter lite grann som man måste införa någon sorts logaritmisk skala på innovationsledningen, lite upphöjt till, så att det dubbleras där. Bra. Något sånt där. Monica, du fick en tanke där. Ja, precis. Och det är där jag tror att jag är lite ordnörd, och för mig är innovation, det kan också ställa liksom att man blir lite skrämd, att okej, jag ska bli en ny uppfinna Jocke och nu ska jag hitta en ny före iPhone eller utan, efter iPhone. För mig är det här, kan ju vara ett arbetssätt, ways of working också, att det här, och det är liksom alla i en organisation, att är det någonting som kan förbättras, att man gör förändringar som kan förbättra min situation, kollegor, men även de vi är till för. Och det tror jag att man och där är det väldigt viktigt att man som chef, högsta, eller alla pratar om det här, hur kan vi göra det här bättre? För jag kan tycka ordet innovation kan skapa liksom, wow, det här kommer jag in, är det en produkt vi ska skapa? Och få till det här. Och just som säger att vi som jag pratar, och många som har jobbat med vet om det här med att verkligheten förändras ständigt, och vi måste jobba, allihopa måste hjälpas åt, för annars blir det stagnation. Och det är inte ett bra arbetsmiljö, för det blir stagnation med medarbetare, men också en organisation, och det är absolut inte bra för våra invånare. Och liksom
där kopplar jag väldigt mycket till den visionen som Växjö har. En fantastisk plats att bo, leva och verka för våra invånare, företag och besökare nu i framtiden. För det är också lever till att det ska vara ett framåtskridande. Och det har vi allihopa ett ansvar att jobba med. Vi ska se till att den här fantastiska platsen ska finnas när våra barn får barnbarnsbarn och barnbarnsbarnsbarnsbarn. Och det ska ju alla känna. Och det är undersköterskan, läraren, vaktmästaren, enhetschefen, förvaltningsdirektören, kommundirektören, politiken, ska alla känna det. Och det är det här. Det är inte någon annan. Ja, men så jättebra. Det är liksom utveckling. Det här går jag igång på. Ja, det är bra. Jag tror att också att vi behöver lite jävla namn för att orka jobba med innovation. För att hålla ut. Ja. Daniel, vad tänkte du? Nej, men det är just det här att den största innovationen kanske är den minsta egentligen. Alltså, ska alla kunna bidra, då är det inte att vänta på någon stjärnforskare från KI eller någon entreprenör som löser det här åt oss. Det ska jag som undersköterska, jag som förvaltningschef eller jag som handläggare ha en roll i det här. Det kan vara som att jag hittar en tunnel så den här tvättsäcken inte välter och folk snubblar på den i korridoren. Det var en innovation i sig. Kanske jag kom på en ny upphängningsanläggning. Det behöver inte vara liksom den här high-tech-lösningen alltid. Och jag tänker att, precis som Palle sa, att skapa stolthet över det. Hylla dem som tänker nytt och inte att du är en besvärlig person som kommer med jobbiga idéer och bara sitter ner och gör ditt jobb. Eller, och det är väl det man måste tänka både som medarbetare men också som chef då, att ta tillvara de där kreativa människorna. De lämnar annars offentlig sektor helt och hållet. Och det behöver vi förstå. Liksom, vad vi förstärker problem om vi just förlöjligar, misstänkliggör de som faktiskt tänker lite nytt eller ställer de där obekväma frågorna. Ska det här är ett effektivt sätt att jobba? Va? Det vet alla att det inte är, men ingen orkar tänka på det. Ja, men tänk på det och lös det och skapa den tiden som ledare, tror jag. Ja, men jättebra. Och jag hade förberett en fråga faktiskt till dig, Karin. Jag tänker, du har ju liksom ändå Sveriges häftigaste jobb. Du har 1 miljon medborgare som du jobbar för. Och du har säkert Sveriges största arbetsgivare. Jag vågar inte gissa hur många personer som är anställda av Stockholms stad. Du brukar väl slåss om det lite, Daniel? Ja, Västra Götalands region är möjligtvis. Okay, ja, men det är bra. Men då vet vi ungefär vilket härad vi rör oss inte förresten. Nej. Men det är bra med lite energi. Det skadar aldrig. För vem innoverar vi? Du har ju liksom hela fältet. Hur tänker du kring det när du kommer på måndag morgon till jobbet? Ja, jag tänker att det finns något för alla. För medarbetare att inom ramen för sitt handlingsutrymme hitta på nya saker som skapar värde och som kan implementeras. Tillsammans med våra invånare, andra intressenter som vi har. Vi jobbar nära akademi och näringsliv. Att titta på innovation i ett ekosystem som är viktigt. För att förfina och förbättra vår service. Men också så att vi som helhet kan växa och skapa dynamiska förutsättningar i vår stad. Och Sverige är ju innovationsledare i världen faktiskt. Det är inte alla som känner till det. Vi kommer på första plats i Europa, andra plats i världen. Och den här platsen vi står på här är liksom innovationsledare och en superbra plats för innovatörer att verka. Vi är duktiga på innovation och det kan vi sträcka oss på. Precis. Ryggen lite grann ibland. Tänka på. Och vi vågar tänka nytt, vi vågar lämna ut kraft och mandat och så. Ja, och göra det tycker saker. Jag. Ja, men bra. Jag har ju tillit med mig i ryggen också. Det tycker jag är en bra. Jag jobbade 3 år med tillitsdelegationens betänkanden och tycker att frigöra hela liksom, kraften från organisationen är otroligt viktigt. Bra, vi kanske återkommer till det. Tack. Monica? Ord igen. Jag pratar väldigt mycket om mandat och jag brukar vrida på det och säga att man har ett ansvar så tar man det mandatet man behöver för att kunna ta sitt ansvar. Och då, för det kan jag i många diskussioner haft, men jag vet inte riktigt vilket mandat jag har. Och det kan vara lite skrämmande. Och det kan hämmande, inte skrämmande, utan hämmande. Och vända på den kuttingen, och det var ingenting du sa. Utan det var bara liksom, det var inte någonting du sa. Det är handlingsutrymme. Och det är just det här liksom, att trycka på det här, att man har ett ansvar. Ta det mandatet du behöver för att ta det ansvaret. Så ofta så känner man själv att oj, det här kanske är olagligt eller går det över budgeten. Då vet man vad man ska ta vägen. Men det har jag upptäckt att det har varit ett sätt att frigöra mer handling. Att, att trycka på att du har ett ansvar. Kommer de goda idéerna? För då liksom frigör man tankarna på ett annat sätt. Och då är inte det någonting vid sidan om? För det är klart att man kanske ska lägga extra pengar på någonting annat. Men jag tror att det finns resurser i en organisation att frigöra genom att tänka på det här sättet. Och då kommer de goda idéerna. Och då vill man inte tillägga eller lägga undan de här pengarna. För så fort vi börjar prata, framförallt i offentlig sektor, men det är även i näringslivet, när vi pratar om resurser och pengar, då blir det gärna så liksom, men det här kan vi inte göra. Men det finns där i alla fall. Monica, det är superbra. Jag tänkte bara ska fråga dig, det här, vi pratade också med Palle, och vi har ju många kommundirektörer som tittar på, och säkert några här i rummet också i vår publik.
när du då får loss den där kraften och folk får komma med goda idéer de här 7 åren som du har varit kommundirektör. Hur har du hanterat det här med hierarkier? Och jag vet att det är en tråkig fråga. Nej. Men väldigt många av de 290 kommunerna som vi pratar till och 21 regionerna sitter ju också i sina system. Och som kommundirektör så ska du liksom hantera att du inte går förbi mellanchefer. Medarbetare är rädda för att gå och skala upp en och komma med en fråga. Hur har du jobbat med det? Rädslan för att göra fel, rädslan för att komma till tals? Men lite grann är det ju att det är koncernstyrning och processer. Det är de stora delarna. Det är klart, för jag menar, det är, om man har ett ansvar som kommundirektör, eller som kommundirektör, förvaltningsdirektör, regiondirektör och chef, så måste de veta vad som händer. För annars kommer inte de kunna ta sitt ansvar. Och det är liksom AO i allt, genom styrning och ledning. Men det är ju liksom att jobba med det här. Man kommer fram till goda idéer. Att förankra det i koncernledningen med förvaltningsdirektörer och vd som jag har haft i min koncernledning. Så att de förstår, men det här är bra. Så att de bajar in på detta. Att de kan vara ambassadörer. Så det är mycket. Vi har jobbat med en fantastisk sak. Vi har liksom genomfört 150 000 genomföra utbildningar genom ett helt nytt sätt att jobba med utbildning. Där vi har en rektor, Kristina Tannefalk, fantastisk sådan person. Jag namedroppar henne bara för att ni ska veta att hon kan bli kontaktad. För det är liksom att 150 000 genomföra utbildningar under den här tiden. Där vi jobbar med att förankra, ha idéer som kommer från behoven som finns i förvaltningar och i bolag. Som sen faktiskt vi summera ihop och få till en struktur och alla liksom, där man kan liksom ha de här utbildningarna. Och det är ju såna här idéer som har kommit från långt ut organisationen. Så för mig är liksom att man hela tiden har idéer och tankar, men också att man följer styrkedjorna. Så hierarki och att jobba med utveckla en verksamhet är ju inte, liksom, det går inte emot varandra för mig, utan det här är liksom helt ihop. Utan det här är ju att det måste vara ambassadörer, och det är jag, eller kommundirektör, förlåt, men kommundirektörer, regiondirektörer, förvaltningsdirektörer och alla chefer, så att de vet om vad som händer. Ja. Det var mycket på en gång nu, men jag kände bara att jag måste få ut det, för det är så viktigt. Nu har du liksom gjort ett statement, och då ligger det här på film, och nu är det liksom parkerat. Verkligen. Och det är bra, det är så det ska vara. Men det är jätteviktigt. Ja, vi passar på, säger de sakerna här. Bra. Daniel, vad ville du passa på att säga? Du hade något. Ja, men, och det är det här med ledarskapets roll. Alltså, för det har, någonstans har det blivit okej att inte göra någonting alls. När det kommer ett nytt förslag, det kommer ett jobbigt företag och knackar på din dörr utifrån, det kommer en medarbetare som knackar på din dörr med ett annat förslag. Och det enklaste är att inte göra någonting alls som chef och säga att vi har ett produktionsuppdrag, så vi producerar det vi ska göra på något sätt. Och det är också ett aktivt beslut. Det är inte så att det är bättre faktiskt. Och det är inte så att det är billigare heller. För att det vi gör idag, ja, men om några år så kommer vi inse att det var mycket dyrare, sämre, liksom, kanske till och med farligt ibland. Det upptäcker vi i vården varje dag, att vi hittar nya metoder som både räddar liv och som sparar pengar och sparar tid för personalen. Och det är väl det jag tänker är det vi måste få in i vår kultur. Att, liksom, att inte agera på ett förslag. Du ska motivera det lika starkt som att nu ska jag stå och förklara mig själv för att jag har satsat på något nytt. Och där försökte jag i min gamla roll i Region Stockholm att bygga en sån struktur, att precis som Stockholms stad har gjort också, bygga en innovationsstruktur internt. Skapa liksom, tydliga mandat. Det ska beslutas i både fullmäktige och regionstyrelse. I alla nämnder ska man veta att vi mäter er utförare på innovation. Det är inte bara okej, det är faktiskt nödvändigt att jobba med utveckling. Och liksom, vi ska också försöka mäta nyttan av det såklart. Och att det finns både ett mandat, det finns medel för det, och det finns någonstans att du hyllar dem som lyckas eller lär av dem som misslyckas. Och det måste vävas in i kulturen. För det, om vi bara tycker att vi står stilla och vi gör inget, ja, men då kommer offentlig sektor stagnera och inte bli relevant för medarbetarna, varken medarbetare eller medborgare längre. Så vi måste titta på det uppdraget, tänker jag, mycket, mycket tydligare. Ja, men jättebra. På alla nivåer. Det är lite ordning och reda här också. Vi måste ha koll på sakerna. Du Leif, jag vet att du också ville komma in med något, men jag måste också be dig prata någonting om det allra, allra svåraste. Och det är ju att låta bli att göra saker och att ta bort saker. Just det. Kan vi beröra det lite grann? Jag vet inte om det är det svårast verkligen. Det känns som att... Kill your darlings. Ja, men precis. Nej, men, det finns ju en forskare som heter Mats Tyrstrup som han är bra liksom. Han forskar mycket på så här, organisatoriska mellanrum och sånt som faller mellan stolarna. Och så där. Men han har myntat ett begrepp som heter hatthyllor. Känner ni till det? Det var ju så att när han har ju kompisar då, som är etnologer, som berättade för honom att på 20-talet så var det många som skruvade upp hatthyllor i Sverige. Därför att det var en lusepidemi helt enkelt. Så att hatthyllan var ett sätt att, det var alltså en lösning då. Man kunde karantäna hattarna sinsemellan. För att lössen gillar inte att gå på de här stålribborna då helt enkelt. Sen vet ni hur det är liksom att
barnen växer upp och så ska de köpa egen gård någonstans och så står de där i hallen och så liksom, ja, man ska ha den och hatthyllan och den och den. Och så bara kopieras hatthyllan över till nästa generation då, va? Och sen så händer samma sak igen, hatthyllan kopieras över en gång till. Och 100 år senare så står vi här nu och fortsätter att lösa problemet med huvudlössan. Och det finns ju liksom många såna här arv från det förgångna. Det kan vara rutiner, det kan vara checklistor. Det kan vara saker vi mäter som var jätteviktigt att mäta för 15 år sedan, men som inte idag är lika viktiga överhuvudtaget. Eller lagen kanske har förändrats så att vi behöver inte mäta det längre. Som är liksom egentligen traditioner och rutiner som man inte behöver ha längre. Och som vi lägger en massa tid och energi på. Så att just att kunna leta upp de här hatthyllorna, det vet jag funkar väldigt bra. Och speciellt för medarbetare då. Därför att det finns en omedelbar vinst med att montera ner de här hatthyllorna som heter tid. Så att man jobbar med förändringsarbetet, man börjar nästan i nerförsbacke till och med. Därför att alla förstår att på kort sikt konsekvensen är att vi faktiskt kan spara tid, då är man med på det. Plus att man tränas i det här seendet, att liksom lyfta blicken, tänka på helheten i verksamheten och försöka ha idéer och förändra och sånt där. Va? Så att jag tycker det är ett jättebra liksom tips att titta efter de här hatthyllorna och skapa en diskussion om vad ska vi faktiskt testa att sluta göra då? Ja, jag tycker bra. Och den är ju, jag tänker att den är svår, för att ibland berör vi också det allra mest mänskliga. Det vill säga vår legitimitet i det arbete vi gör, att vi känner att vi gör nytta i vardagen. Och faktiskt att då prata om det och säga, men du kanske ska sluta göra det där. Du är inte mindre bra för det, men du kanske ska frigöra din tid och dina händer och din kapacitet till andra saker. Det är ju faktiskt, det är svårt. Skulle jag tycka var svårt. Vad tänker du, Karin? Du har den här stora organisationen. Jag tycker det är lite häftigt att ha så många människor som du jobbar med. Att tänka, vad ska jag börja med och vad ska jag sluta med? Det är ju väldigt svårt. Och vi mäter ju saker på längden, bredden och tvären. Och inom vissa verksamhetsområden bokstavligen, verkligen. Och då tänker jag att för vem gör vi den här undersökningen? Skickar ut enkäter till tiotusentals hushåll. Vad gör vi med svaren? Använder vi den till någonting vettigt? Kan vi ägna vår tid och resurser till något som skapar värde för de som vi är till för på ett annat sätt? Och är det så att vi får kunskap om det som vi behöver veta? Och för mig är det viktigt att veta vad händer i mötet mellan stockholmarna i mitt fall då, eller vårt fall, och våra medarbetare. Vad händer i det mötet och hur kan vår organisation skapa så mycket förutsättningar för att det där mötet ska bli så bra som möjligt? Det vill jag att vi ägna mycket tid åt att fundera på. Och det är ett sätt att arbeta, och det kräver ju träning att tänka på det sättet. Hur tränar ni er i att tänka på det sättet, att anlägga det perspektivet? Ja. Vi har ju då utbildat 40 stycken förvaltningschefer och bolagschefer i innovationsledning. Vi visste inte att den här fina utbildningen skulle komma, så vi smygstartade lite. Men nu kan vi ju skicka fler till den här plattformen. Det är fantastiskt. Vi fortsätter med nyckelpersoner, så vi rustar vår organisation för att få ett gemensamt språk kring innovation. Och vi jobbar med ett kvalitetsprogram som väver ihop innovation, ständiga förbättringar och digitalisering. Så vi får ett gemensamt språkbruk för utveckling egentligen. Och surprise, surprise, det bygger på tillits baserade styrningens principer som vi har döpt om till en Stockholmsdialekt som heter förhållningssätt. Och det här håller vi på nu att liksom implementera och prata om mycket. Vad det betyder för oss. Det är bra. Jag fortsätter med dig. Det här med att skala upp då, och att lära av andra och ge ut exempel och så. Ni är ju liksom ni är största i Sverige. Jag säger det igen, det blir larvigt. Men ändå, det är många som vänder sig till er och tittar. Och skalar ni upp en bra sak så får det stor effekt, om vi bara pratar i form av resurser och effekter. Jo. Vad tänker du där? Jag tänker att det är svårt att skala upp. Jag tänker också att man tänker som en innovationstrappa, att man behöver sätta fart på väldigt mycket av de små idéerna tidigt längst ner på trappsteget. Och allt det i en hierarkisk organisation kan liksom inte stämmas av högst upp, utan det måste ske
liksom längre ut i organisationen, att hitta de där idéerna och att skapa utrymme för att få pröva dem och lära sig av dem. Mm. Och sen hur vi för de här idéerna uppåt liksom i organisationen, det behöver vi fundera på, hur vi hittar strukturer för att göra det. Och då har vi jobbat tillsammans med flera andra kommuner i hållbarhet blir standard, till exempel att tidigt i innovationsprojekt fundera på inte bara vad händer om budgeten inte hålls och det är inte, vi går inte i mål och sådär, utan vad händer om vi lyckas? Hur kan vi handla upp det här? Hur kan vi få in liksom strukturtänk redan från början? Och det finns massor med metoder för det här. Och vi jobbar tillsammans liksom med andra aktörer också som hjälper oss med design thinking, som jag också älskar, kundresor och allt vad man nu kan göra för underbara saker. Så vi tar mycket hjälp av andra också, ska jag säga. Ja, men jättebra. Och då tänker jag, vi har en stund kvar, och då tänker jag, den innovation som vi själva inte styr över. Mm. Nu är vi ju väldigt duktiga här. Vi jobbar i våra organisationer, vi styr, vi har riktning och vi har koncernstyrning och vi har kulturen, har vi koll på strukturen. Men vi har ju många revolutioner som vi själva inte äger, och då vi kanske frigör mycket tid för att göra andra saker, eller vi faktiskt saker vi har gjort blir helt obsoleta på riktigt. Inte ens att vår tid är frigjord. Vi måste göra någonting annat. Mm. Leif, jag tror att du var först. Och sen var Daniel sugen på att säga något. Jag tänkte på det här faktiskt innan du sa det också. Nu är det så här att i tisdags förra veckan, då började AI-revolutionen i samhället. Då släppte OpenAI sitt API, som det heter. Så att vem som helst kan använda ChatGPT till vad som helst egentligen. Och dessutom kommer Microsoft, och det är ju coolt för alla nördar och så, men Microsoft kommer att bygga in det här i alla sina produkter, i Teams, så att man kommer att få automatiska mötesanteckningar skrivna på sig. Plus att den här AI:n kommer ihåg allting som har sagts under flera månaders tid och kan påminna om det här när jag skriver mejl till folk. Alltså, tänk er en fullständig ihopbyggnad av all information som vi genererar på det här sättet. Och det här är ju otroligt disruptivt då. Och då tänkte jag så här, jag tänkte berätta en story och sen kommer en poäng då. Känner ni till det här som heter att man konsumerar en fördel? Känner ni till det? Det är lite roligt. Det kommer från beteendeekonomin. När ABS-bromsarna kom, då kunde ju bilen bromsa snabbare eller kortare då, va? Vad tror ni att en person som köpte en ny Saab 9-3 Turbo med ABS-bromsar gjorde då i så fall? Körde fortare. Man körde fortare. Precis. För att man numera kan bromsa snabbare. Så att man konsumerade den fördelen. Precis. Samma sak med mejlen. När mejlen kom, då kan man ju tänka sig att innan mejlen, då tar det en massa tid att skicka hit och dit. Och det var såna här tubsystem och grejer. Och det tog en massa tid. Och då kan man tänka sig, oj vad mycket tid vi sparar nu när vi har mejl helt plötsligt. Jag tror inte någon håller med mig. Och då har vi konsumerat den fördelen. Och det kommer vara samma sak nu också med ChatGPT och alla Microsoft-tjänster kring det här. Vi kommer få en otrolig boost i produktivitet. Och då är det viktigt att vi tänker på, vad ska vi göra med den produktiviteten? Ska vi fylla den med en massa nytt pappersarbete och nya grejer som vi ska hålla på med? Eller ska vi kanske lägga den tiden då på utvecklingsarbete till exempel? Det var min poäng. Ja, bra poäng. Väldigt bra poäng. Och jag tänker att det är precis det som offentlig sektor har en viktig roll med, att ta de här nya möjligheterna som faktiskt ges av tekniken. Och man har ju en dubbel roll. Man är inte bara chef för sina egna medarbetare eller som de som man själv har i sin organisation, utan du är ju beställare av massa tjänster som kommun, region eller statlig myndighet. Och att ta den rollen även som beställare, att vara innovativ och tänka att det där häftiga företaget som kom med en chattlösning, ja, men släpp in dem då och pröva det. Inte möta det också med misstänklighet och liksom, det här ska tillsynas bort och det är farligt. Vi har massa exempel inom välfärdsteknik på äldreomsorgssidan som aldrig skalar, för att men IVO tillsynar bort det för att du ska ha på detaljstyr på minuten vad du ska göra och hur bemannar och hur vad du gör, där vi alla sitter fast i samma lösningar. En privat utförare som kommer med en bra idé till sin avtalsanläggare på förvaltningen, nej men det får man inte göra för det står inte i avtalet, och sen så ältar man det 3 år innan det kan införas. Och jag tänker där måste man som offentlig sektor, oavsett var man befinner sig, tänka på att okej, vi ska också vara nyfikna inte bara mot när medarbetaren kommer, utan också när vår privata utförare, när vår IT-leverantör, när vår vem det nu är som kommer med en lösning, att tänka och bejaka den möjligheten som ges. För
Så det är därför vi sackar efter idag innovationstempo i offentlig sektor jämfört med näringslivet. Mm. Vi måste ha den typen av partnerskap också mellan oss och våra leverantörer. Annars så kommer det inte att fungera. Bra. Då avslutar vi alldeles snart, men då ger jag först ordet till Monica och sen Karin. Mm. Jag tänkte mest på det här med just vikten att också blanda in näringslivet. Mm. Och att det inte behöver vara de här långa, det ska vara upphandling. Man kan faktiskt göra piloter, ett ord, ett bra ord igen. Mm. Vi kan låta pilot, vi kan ha en diskussion. Kan vi göra, kan vi testa det här lite grann? För även näringslivet vill ju hjälpa offentlig sektor. Det är klart att de vill tjäna pengar, men de ser ju att det här är någonting positivt. Mm. Så det är alltså att pilota. Och det blir till slut cirkulär ekonomi. Ja, så är det. Toppen, tack. Jag blir så nyfiken. Har du en anfallsplan B om händer? Nej, det vet jag. Det vet jag inte. Men jag har ett gott exempel på när man tittar ner i verktygslådan och inte bara hittar en hammare där, utan fler verktyg när det gäller offentlig upphandling. Och det är att i samspråk med leverantörer hitta mål och krav. I det här fallet som jag tänker på handlar om att sänka CO2-utsläpp, och där vi handlade upp en byggarbetsplats med nollvision, att husen skulle byggas med noll utsläpp. Och det i sin tur skapade ett ekosystem där världens första elektrifierade grävskopa kunde börja jobba. Och där tänker jag att vi måste titta ner i vår verktygslåda. Vi har många fina grejer där, men ser man bara en massa problem som ser ut som spikar, hittar man bara en hammare där. Så vi behöver liksom använda våra verktyg på ett dynamiskt sätt. Och vi har möjligheter. Vi har jättefina verktyg. Alldeles utmärkt. Det finns en fantastisk utbildning att gå. Det finns ett inlägg på LinkedIn för er som deltar online nu. Där kommer också våra talare komma in och titta ifall ni har skrivit frågor eller har kommentarer, så att den här diskussionen kan fortsätta. Och ingen av oss är ju svår att hitta, så det är ju också det vi har pratat om idag. Det behövs ett samtal, vi behöver ta hjälp av varandra. Det finns en innovationskarta där man kan hämta och lämna exempel. Det finns hur mycket möjligheter som helst för att hantera framtiden tillsammans och genom innovation. Tack för att ni har varit med oss idag. Tack. Tack så mycket.